För lite drygt ett år sedan, i maj 2017, hade Hallstahammars kommun en krisövning om hur man som kommun ska hantera och säkra verksamheter vid en rådande värmebölja. Men att värmeböljan skulle komma redan året efter och vida överstiga det övningsscenario som var utgångsläget hade nog ingen vågat tro. Nej, kanske inte just det, att det översteg och vart så kraftigt som det blev. Alltså vi har ju planerat sedan några år tillbaka kring att det kommer att bli vanligare framåt. Men då har vi ju alltid planerat i ett långsiktigt perspektiv och sett liksom klimatförändringens effekter liksom i det läget. Men att det skulle komma så snart, det var nog inte väntat, tror jag, från så många håll. Nej. Ja, scenariet för övningen i fjol var kortfattat att en värmebölja hade dragit in över Sverige och Västmanland från södra Europa och som skulle kunna medföra stora samhällsstörningar. Temperaturen hade då legat kring 26 plusgrader under 3 dagar och förväntades stiga upp mot 30 grader eller därutöver den följande veckan. SMHI hade också utfärdat en klass 1-varning för höga temperaturer. Efter krisövningen följde en utvärdering. Vi drog bland annat slutsatsen att en stor utmaning blir personalbemanningen. Alltså den här typen av händelsen kommer ju under sommarperioden där det är semestertider och annat. Och att tidigt få igång en resurs som jobbar med personalbemanningen ute i verksamheterna. Sen annars också att få igång, få ut information ganska tidigt. Praktiska råd och tips kring hur man bör tänka och planera ute i verksamheterna. Och sen också en viktig lärdom som vi drog var ju kultur- och fritidsverksamheten som i andra typer av händelser kanske ofta kan prioriteras bort till förmån för andra viktiga samhällsfunktioner. Men här är det viktigt att ha igång de verksamheterna med bad och så vidare då. Den här sommaren blev alltså bra mycket varmare och tuffare. Och det var säkerhetssamordnare Lina Marklund som blev kommunens spindel i nätet. Utifrån den målbild vi hade när vi startade upp arbetet i sommar här när det var som varmast var ju att vi ska orka jobba, vi ska inte ha något dödsfall och det har vi ju lyckats med i alla fall. Men sen är det klart att det har varit påfrestande för många. Men det har varit en otrolig vilja både från de civila aktörerna här i Hallstahammar som ICA-handlarna och Hallstahem, våra kommunala bostadsbolag och framförallt vår egen personal har ju hanterat det här väldigt, väldigt bra. De som generellt har det jobbigast vid höga temperaturer är äldre personer. Personer med olika typer av funktionsnedsättningar samt förskolor. Alltså verksamheter som är i full drift även under sommarmånaderna. Alla har verkligen hjälpts åt. Så det är det som har gjort att det här har fungerat. Men vi har ju försökt organisera oss. Dels att vi har försökt hitta svala lokaler så att man ska kunna flytta till viss del. Framförallt LSS-bonerna som var mest påverkade. Att de kunde få flytta under dag till andra lokaler så det var lite svalare. Vi har haft Äppelparken som är väldigt sval att man kunna vara. Sen också andra verksamheter har vi kunnat visa att man kan vara på andra platser också och jobba. Då, de som har kontorsjobb till exempel. I kulturhuset har det varit väldigt svalt. Och delar av kommunhuset också. Så även inom de egna verksamheterna så att säga, så har det varit utmaningar av värmen? Ja, men det har det varit. Men man har hittat, de är väldigt kreativa. Man har hittat väldigt bra lösningar själva. Man har flyttat fläktar hit och dit och man har köpt in, man har haft också, tänk på det här sen övningen förra året, man har haft saker hemma som salta pinnar och saltgurka och så vidare. Så man är väldigt, väldigt kreativ och hittat lösningar själva. Att planera och mobilisera bemanning under semesterperioden är förstås en utmaning i sig. För kriser som sker mitt i sommaren ställer både högre och andra krav än vid andra tidpunkter under året. Vi har ju en organisation som ska kunna fungera även om inte alla är på plats. Och den fungerade ju faktiskt väldigt bra. Vi organiserade oss väldigt snabbt och framförallt att vi fick ut information väldigt snabbt. Både till allmänheten och till våra som jobbar inom kommunen. Då. Vad vi gör och vad vi tänker, vad vår målbild är och vad vi ska göra för åtgärder. Då. Och om man tänker lärdomen från förra året, det var väldigt effektiva möten och det var väldigt stort engagemang och väldigt många hjälpte till för att det skulle bli så bra som möjligt. Och ett jättestort tack till framförallt också de civila aktörerna i vårt samhälle. För både Magnus och Lina har den gångna sommaren inneburit nya erfarenheter och kunskaper. Vi har lärt oss att vi kan och vi har förmågan att kunna hantera sådana saker och det känns väldigt tryggt tycker jag. Att tillsammans så löser vi såna här saker. Men sen är det klart att det finns saker att bygga vidare på och göra bättre. Det är framförallt våra anläggningar som är vissa väldigt varma och det måste vi titta vidare på. Vad vi ska göra åt det. Vi kunde ju se, även jag som inte var involverad i själva händelsen så direkt, så kunde man ju se att vi hade mycket hjälp av övningarna. Så mycket av det vi tog upp och diskuterade och planerade för då inträffade ju också den här sommaren. Så att
till det perspektivet så är övningar viktiga. Därför man kan se utmaningar som man kanske inte har tänkt på annars som kommer i skarpa lägen. Sen är ju annan sån där övergripande insikt som man har fått är ju vilken fantastisk förmåga vi har ute i verksamheten att upprätthålla verksamheten även när det är så pass pressat som det var i somras. Alltså det är fantastiska medarbetare som gör ett jättejobb för att göra det möjligt.